Under 2022 utökade covid-19-vaccinen sin dominans bland världens bäst säljande läkemedel. Såklart gynnade av pandemin. In på listan för året har förutom vaccin även ett antiviralt läkemedel tagit sig som också är inriktat mot just covid-19. I Sverige togs de flesta av covid-restriktionerna bort den 9 februari 2022. Rådet att vaccinera sig för alla över 12 år kvarstod dock längre än så. Ur ett internationellt perspektiv var det i mitten av juli 2022 enbart Kina bland de större länderna som hade kvar en nollvision för covid-19. På tionde plats för 2022 års bäst säljande läkemedel finns Devlimid från amerikanska Bristol-Myers Squibb inom det förvärvade Cellgene. Försäljningen är inriktad mot blodcancermarknaden och så kallat myelodisplastiskt syndrom multipelt myelom och mantelcellslymfom. Med en försäljning på 10 miljarder dollar har Revlymid tappat fyra platser från fjolårets sjätteplast. Härnäst på listan finner vi Stellara från Janssen Biotech, en del av Johnson jansson koncernen Läkemedlet som är immunsubdosivt, vilket innebär att det verkar genom en hämning av immunförsvaret, används mot psoriasis och ledvärk kopplat till psoriasis samt även flera inflammatoriska tarmsjukdomar. Trots en ökad försäljning till 10,1 miljarder dollar 2022 ligger Stellara oförändrat på samma plats som för 2022. Tyska Bayer och Radio Generons ögonläkemedel inte intar liksom förra året en åttonde plats. Försäljningen under det gångna året stannade vid 10,3 miljarder dollar. Upp tre platser på listan tar sig amerikanska Gilleds HIV-läkemedel Bictarvi med en försäljning på 10,4 miljarder dollar under 2022. Det blodförtunnande läkemedlet Elikiss från bristol myers Squibb används i syfte att förhindra blodproppar. Försäljningen låg på 11,8 miljarder dollar vilket innebär att läkemedlet dalar ner den plats på topp 10-listan till en sjätte plats. På en femte plats hittar vi det antivirala läkemedlet Paxlovid från amerikanska Pfizer vid behandling av covid-19. Försäljningen uppgick under 2022 till 19 miljarder dollar. Amerikanska Mercks immunterapiläkemedel Kitroda vid behandling av olika cancerformer behåller sin fjärdeplats med en försäljning på 21 miljarder dollar 2022 upp från 17 miljarder dollar för året dessförinnan. Abbevice Humira får se sitt läkemedel passerat av ytterligare ett bolag under 2022 och hamnar därmed på tredje plats. Försäljningen för det gångna året landade på 21,6 miljarder dollar Användningen omfattar patienter med ledgångsreumatism såväl som ledvärk kopplat till psoriasis med mera. Amerikanska Modernas covid-19 vaccin Spikevax tar sig upp en plats som det näst bäst säljande läkemedlet. Försäljningen blev 21,8 miljarder dollar för 2022. Återigen är det Pfizer-BioNtechs covid-19 vaccin Comirnaty världens bäst säljande läkemedel 2022. Försäljningen låg på 40,8 miljarder dollar. Läkemedlet bygger på mRNA-teknologin med budbärar-RNA som med hjälp av muskelcellerna vid vaccinets injektionsställe börjar producera vaccinets aktiva substans. Med tanke på utökade indikationer för Merks immunterapi immunterapiläkemedel Keytruda inom cancerområdet samtidigt som efterfrågan av covid-19 vaccin dalar väntas Kritroda inta förstaplatsen som bäst säljande läkemedel under 2023 enligt Evaluate Vantage. Abvise Humira som huserar i toppen av bäst säljande läkemedel under perioden 2012 till 2022 väntas under, komma under press i samband med patentutgångar i USA under året.